know, the cinema de Oktiane var, det blir alltså lång dans. And you see you were good, very good at dancing. Now it will be a long dance. Det är ju basspelet, och ju fler gånger man hör en låt, desto mer tänker man på att, men hur gör han det? Take a chance on.